Hej, jag heter Omar och jag spelar Simon. Hej, jag heter Nikita och spelar Felice. Hej, jag heter Frida och jag spelar Sara. Jag heter Malte och jag spelar August. Jag heter Edvin och jag spelar Wilhelm i Young Royals. Tack för att ni kollade på Young Royals. Tack för att ni tyckte så mycket om vår historia. Tack för alla fantastiska meddelanden. Jag önskar verkligen att jag kunde svara er alla och säga hur mycket jag uppskattar er. Vi älskar er. Tack för att ni älskade Wilhelm. Tack för att ni gav Simon så mycket kärlek. Tack för att ni älskade att hata August. Young Royals har verkligen varit en av de häftigaste upplevelserna i mitt liv. Och vi har något riktigt spännande att dela med er. Gör er beredda. Det kommer en säsong 2 av Young Royals! Säsong 2 av Young Royals! Säsong 2! Missa inte, vi kommer tillbaka! Young Royals, baby. Jag är så jäkla glad över det här. Nu händer det. Young Royals säsong 2 kommer på Netflix 2022. Missar ni inte.